Jag går nu då. Ja, men gör det. Men du, kom ihåg utvecklingssamtalet sen. Glöm inte. Nej. Bra. Hejdå. Hejdå. Ja, en ny skoldag igen. Jag har börjat fatta att jag upplever ju saker och ting starkare än alla andra. Det kan lätt bli för mycket ibland. Fast förut var det ju ännu värre. Kan ni vara lite tysta? Kan ni dämpa er lite? Hur trivs du i skolan nu, Ambus? Ja, det är mycket bättre än nu är det. Men det är fortfarande lite stökigt ibland. Jo, det kan bli lite stökigt ibland. Men vi jobbar på det. Men sen är det ju så också att du tar in väldigt mycket intryck, eller hur? Ja, det gör jag. Alltså, jag blir trött av det. Och sen ibland så får jag ont i huvudet också. Men när du känner så säg till mig direkt. För då kan du få gå iväg och jobba i grupprummet istället. Alltså Hampus är ju högkänslig. Precis som jag och Peter och ja, det kan bli så ibland. Alltså jag gillar att jobba hemma. Ja. Ja, men alltså det märks ju, för då blir du alldeles uppslukad av det du gör. Ja, men det är ju jättebra. Ja. Då kan ju du göra dina uppgifter hemma i så fall. Och sen det är så härligt att se klassrummet också. Det har ju blivit en tillgång från de andra eleverna. Du hjälper dem och svarar på deras frågor och ja, du har blivit riktigt pedagogisk helt enkelt. Härligt. Bra, då kan ni komma hem till redaktorer här. Så får ni Jag vill inte första så kan ni sen fortsätta liksom tänka på en svåra sätt. Vad säger du? Du kan inleda det bra. Ja, Är det lugnt om jag går iväg till grupprummet och jobbar där istället? Ja, men absolut. Det har vi ju pratat om. Skulle inte du kunna hjälpa mig med den här uppgiften? Jag tycker du är så himla bra på att förklara. Alltså, jo. Kan jag göra det här? Om ni får, eller? Ja, ni sköter det. Det är klart. Men vi går till grupprummet. Det är så svårt att vara speciellt. Jag känner igen det där från min egen skoltid. Att jag blev väldigt trött ibland och behövde gå undan. Men min lärare förstod mig inte alls. Men å andra sidan, det var ingen som visste vad högkänslighet var på den tiden. Ja, han bespråks på er båda två då, förstår jag. Ja, jo, men det gör han ju. Men hans syster, hon är inte ett dugg högkänslig, konstigt nog. Hon bara kastar sig in i saker utan att tänka. Ja. Så, har ni några frågor? Nej, jag tror inte det. Nej. Men då kan vi avsluta nu. Ja, men det låter bra. Ja, jag måste ju tillbaka till jobbet också. Så. Ja. Tack bra. För att ni kom. Tack själv. Ja, skulle du inte kunna ta och hänga upp de här, tror du, så kan jag sköta kassan så länge. Det gör jag, absolut. Jättebra. Men hur gick samtalet idag? Jo, det gick jättebra. Det känns väldigt bra nu faktiskt. Ja, men härligt att höra. Ja. Bra. Hej. Jag undrar, jag har lite bråttom här, men jag ska köpa present. Mm. Ska jag ha den här slipen eller den där som skiljer? Den här skulle jag vilja säga smidigare hemma, det går fort och sådär.
Men det här är ju det alternativet kockarna brukar använda sig av. Lite proffsigare. Okej, men då, då kör vi på den. Ja, tack. Tack. Ursäkta mig. Ja. Ja, ett lås behöver jag till mitt trädgårdsbruk. Ja, men det har vi på andra sidan. Här ser du, här kan du titta. Vi har lite olika. Ja. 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 Ursäkta, jag måste springa och svara. Hej, hej. Jag vet inte om ni kan hjälpa mig. Ja. Behöver ni styr? Ja, det har vi där borta. Aha, tack så jättemycket. Tack, tack, tack. Gärna verktyg, det är det. Ja, ett ögonblick så ska vi se här. Nej, då är min vän. Det går bra att göra lite här. Ja, den har kommit in. Nej. Det går bra att hämta den när som helst idag. Vi är öppet till 18. Okej, tack. Ja, tack själv. Du är så välkommen. Mm. Oj, oj, oj. Du sitter upp, du tror jag. Ja, jag är det. Ja, men du kanske skulle ta och vila lite här bakom. Men är det okej då? Ja, det är helt okej. Jag håller ställningarna här så länge. Ja, vad gulligt. Kan du fixa lite med beställningarna? Ja, men då gör jag det. Jättebra. Ja. Känns det bättre nu? Jo, men nu är jag på G igen. Ja, men jag vet ju bara att du får en paus en liten stund är du mer uthållig än många andra. Och det är så himla skönt att du förstår. Tack. Ja, men kom sen du. Ja, det gör jag. Ja, du, jag hann ju aldrig fråga förut. Vad är det för skillnad på det här? Jo, det här är ett lås med nycklar. Två stycken medföljare. Ja. Och det här är ett kombinationslås. Då ställer man in siffrorna. Hej, vad det inte är. Då behöver man inga nycklar. Jaha, okej. Okay. Ja. Men du, jag går ner och kollar lite till. Ja, gör det. Gumman. Ja. Åh, jag tänkte bara komma med nyckeln till kvällen. Ja, ja. Bra. Ja, det är en bit att åka så jag tänkte det är bäst att vara ute i god tid. Ja. Mm. Bara det inte blir så där stökig fest som var förra gången. Nej, det tror jag inte. Nej. Men Sture, han sover nog när du kommer. Ja, det gör jag. Ursäkta mig, vem är Sture? Sture, det är våran lilla taxpojke. Ja, tax, jag hade speciella hundar där. Ja, de är fina. Men envisa. Han är bara 4 månader. Oj, oj, oj. Ja. Mm. Vad ska ni hitta på då ikväll? Men vi tar en promenad först, tänkte jag. Och sen tittar vi på film. Oh, film? Sture också. Ja. Mm. Sensitive The Untold Story heter den. Sensitive, den har jag inte hört talas om. Du sensitive. Är inte det den här forskaren Elaine Aron? Jo. Hon som har skrivit om högkänsliga. Jo, precis. Det är den. Precis. Oh, den skulle ju jag vilja se. Ja, du får se den sen. Får jag det? Ja. Vad härligt. Ja, men då, du kan väl berätta om den var bra? Ja, det gör jag. Då ses vi imorgon. Ha det så bra ikväll. Tack snälla. Sköt om dig nu. Hej då. Hej då. Det blev de. Har du alla kommit nu? Nej, inte Gunn och Tage. De har inte kommit eller. Vad kan de? De kommer nu, tror jag. Ja, jag tror. Hej, välkomna. Hej. Jag väntar på er. Ja, trevligt. Vad trevligt att du kunde komma. Ja, tack för att vi fick komma. Stig på.
Ja, det är jättekul att du fick komma. Så länge sedan. Ja, du, ja, det var flera år sedan tror jag. Ja, du ser så fräsch. Ja, men detsamma. Ja. Hej Karin, vad roligt att få komma till er. Ja, jätteroligt. Så länge sedan det var. Ja, det var verkligen. Men vi börjar med en drink, tror jag. Ja, tack, ja, tack så mycket. Ja, tack. Ja. Tack. Tack så mycket. Tack. Kära älskling. Tack, tack. Skål, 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 skål. Mm, det här var gott, Karin. Oh, vad roligt. Ja, vad roligt. Ja. Jag tycker också, Karin, det är så festligt här och du har gjort det så fint. Och, men ändå så är det så behagligt och mysigt. Ja, lugnt och skönt. Ja, vad roligt att du tycker. Ja. Vi har faktiskt tänkt på att vi ska ordna det bra för dig. Ja, snäll. Tack så mycket. Men också för Evert. Jaså? Ja, vi har tänkt att han också är högkänslig. Mycket tack vare det du har berättat om sig. Ja, vad roligt att höra. Han klarar i och för sig ganska hög stimulans. Ja. Men vi har provat att anpassa på olika sätt. Och då mår han bättre. Ja, vad härligt att höra. Bättre än någonsin faktiskt. Ja, men vad kul. Vad kul. Ja, men du vet ju att det är nästan 20% av världens befolkning som är högkänsliga. Det är många. Det är jättemånga. Ja. Mm. Många vet ju inte vad det är för någonting heller riktigt. Nej. Men alltså, det är ju så här, det är inte så att vi inte kan gå på fester som är livliga och sådär. Det är inte så, utan det är det här att när man kommer till en trevlig fest och det är mycket människor och sådär, då vill man ju gärna prata med alla. Ja, och då får man så mycket stimuli som man blir överstimulerad faktiskt. Och det gör att man blir jättetrött, faktiskt upp till 2 dagar efteråt. Det låter jobbigt. Ja, det är faktiskt ganska jobbigt ibland, det är det. Jag förstår. Du, ska vi slå oss ner i soffan? Ja, men det låter skönt. Ja. Ja, egentligen tycker jag ju faktiskt det är riktigt roligt att gå på fester. Jaha. Ja, det är inte det så. Nej. Utan det är just det här att inte folk förstår en riktigt hur man kan känna sig, va? Okej, jag förstår. Ja, förr kunde man till och med säga nej tack till en fest bara för jag tyckte att det var så himla jobbigt. Men vad tråkigt. Ja. Tråkigt. Ja, men nu har jag lärt mig att hantera min högkänslighet. Och då kan jag liksom känna mina begränsningar mycket bättre. Så du menar att man lär sig under tiden? Ja, ja. Vad bra. Ja, det är lite matnyttigt man lär sig varje dag. Okej. Ja. Förut så tyckte jag bara allting var negativt med det här med högkänslighet. Ja, men det är väl typiskt. Ja, det är så man känner det först. Men sen, när man har lärt sig, då kan man faktiskt tycka att det är väldigt bra. Högkänslighet är ett väldigt bra personlighetsdrag. På vilket sätt? Jo, men alltså, du vet, vi är högkänsliga. Vi är väldigt så här, lätt att känna in stämningar och hur personer känner sig och alltihopa det här. Så att man ligger hela tiden steget före, kan jag säga. Som Evert. Ja, precis. Han är så. Ja, det har du alldeles rätt i. Ja. Ja, du vet, det finns ju många bra problemlösare över världen som är högkänsliga. Jaha. Många bra ledare. Okej. Väldigt bra. Okej. Mm. Ja, det är positivt. Ja, visst är det. Ja. Och sen så är det ju så att det finns ju så mycket, mycket mer om man kan tänka sig och lära sig om det här med högkänslighet. Jag skulle kunna hjälpa dig med lite böcker som jag vet som är väldigt bra om du vill och är intresserad. Ja, väldigt gärna. Ja, vad kul. Ja, det skålar vi. Ja, det gör vi. Skål, skål på er. Nej, men skål. Ja, vad sitter ni här och pratar om då? Ja. Det är något du inte förstår. Det är bara lite tjejsnack. Ja, tjejsnack. Ja. Skål. Skål.